Hej, det var Johan igen och nu tänkte jag vi skulle kolla på utseendepusselbitarna. Eller utseendeblocken. Första blocket här, säg hej i 2 sekunder. Och det är precis vad som står på blocket. När jag klickar här så kommer de säga någonting, i det här fallet hej, i en viss tid. 2 sekunder i det här fallet. Och skillnaden på det här blocket och säg hej-blocket, det är att säg hej, då finns det ingen tidsrymd utan det kommer stå hej där tills man tar bort säg-blocket eller tills den säger någonting annat. Medan om man tar säg hej i 2 sekunder, då kommer pratbubblan försvinna efter 2 sekunder eller 10 sekunder om man nu ändrar till 10 här. Tänk, då får den helt enkelt en annan sorts tankebubbla. Så att då blir det lite skillnad på hur själva bubblan ser ut. Och tänk utan någon tidsbegränsning, ja då kommer han att tänka tills man ändrar tankebubblan eller något nytt händer. Ändra klädsel. Jag har nämnt lite om klädslar när man gick in under den här fliken. Och det kan skilja lite på klädslarna mellan olika figurer och man kan ju även lägga till egna klädslar och rita om figurerna. Men här så ändrar den till en specifik klädsel, så tar vi ändra till klädsel 2 och klickar. Så ändrar han lite på benen där och byter jag tillbaka, ändrar till klädsel 1, så ändrar han tillbaka. Pusselbiten under, ändra till nästa klädsel, är ju bra om man inte har så många klädslar, men man vill snabbt kunna byta mellan dem. Så varje gång jag klickar här på ändra klädsel så kommer han ju att byta mellan de två han har. Och då ser det ju nästan ut som att han är ute och springer, vilket är praktiskt om man vill göra en sån animation. Växla bakgrund till. Och då behöver man ju ha gjort i ordning lite bakgrunder här. Nu finns det ingen att växla till så att det kan inte hända så mycket, men det fungerar precis som klädseln. Ändra till nästa bakgrund, ändra till föregående eller ändra till slumpvis bakgrund. Så fort jag klickar på det här blocket så kommer de att byta till den bakgrunden jag har valt. Och precis som nästa klädsel så finns det en ändra till nästa bakgrund. Och det kan ju vara intressant om man gör ett spel till exempel och sen så när man har uppnått en viss poäng eller något särskilt har hänt så byter man till nästa bakgrund och då kommer man till nästa bana eller hur man har lagt upp det. Sen kommer pusselbiten ändra storlek med 10 och då klickar jag på den så kommer katten helt enkelt att bli lite större. Här kan jag ju också ändra det här värdet. Så om jag ändrar storlek med 50, ja då blir han ju mycket större fortare. Jag kan också ändra med minus och då kommer han bli mindre istället. Så att varje gång jag klickar så blir han 10 mindre. Sen kan jag även ändra storleken procentmässigt. Sätt storleken till 100%, då blir han ju så stor som det är tänkt att han som han är från början. Om jag däremot ändrar honom till 200%, ja då kommer han ju bli dubbelt så stor. Skulle jag ändra honom till 50%, då kommer han bli hälften så stor som han var från början. Så det är ett bra sätt om man vill sätta honom till en särskild storlek. Jag tror vi tar honom till 200% här. Ändra färg. Klickar jag på den så händer precis, han ändrar färg. Effekten det är hur mycket färgen ändras. Så nu hoppar han ganska stora steg. Om jag byter effekten med 2, då blir det bara en liten skillnad i färg varje gång jag klickar. Sen kan man även ha andra effekter. Virvel, då blir han lite vriden så här. Vi kan ta lite mer, 10 kanske. Då kommer han att bli alldeles förvriden. Och så vidare. Genomskinlighet och det finns en massa olika effekter man kan göra. Och nästa pusselbit. Ta bort grafisk effekt. Och gör vi det. Då blir han tillbaka till sin vanliga katt igen. Och sen finns det sätt färg till. Och då kan vi ju ändå säga här 10 till exempel. Då blir han gul. Och om vi sätter den till 50, då blir han grön. Så att då bestämmer jag vilken färg han ska ha. Medan som jag tar och ändrar, då kommer han att stega.
Ja, nu var det virven igen. Och ta bort grafisk effekt, då får man tillbaka honom till vanliga läget. Visa och göm är två pusselbitar som hör ihop. Och de kan vara praktiska ibland när man vill trolla fram saker eller trolla bort saker. Som jag har katten vald här nu och så klickar jag på göm. Då kommer han att försvinna från skärmen. Och klickar på visa så kommer han dyka upp igen. Det kan vara väldigt praktiskt om man till exempel ska fånga någonting. Om katten går på basketbollen här nu och så skulle jag trycka på göm. Då skulle ju katten försvinna. Det är en magisk basketboll det här som gör folk osynliga. Och sen om jag vill visa katten igen, ja, så använder jag visa pusselbiten. Varje sak som man lägger in på skärmen, katten och basketbollen och sådär, de lägger sig i olika lager. Och nu är ju katten längst bak och basketbollen längst fram. Det som jag använder sist lägger sig nog alltid överst. Så att när jag drar omkring basketbollen så hamnar den överst och drar omkring för katten så hamnar den överst. Men med den här gå till översta lagret så kan jag växla utan att dra i dem. Vilken nivå de lägger sig i. Gå upp eller gå ner ett lager. Det är om man har flera saker som ligger på varandra. Så kan man flytta vilken som ska ligga i vilken nivå. Och sen sist så har vi några såna här pusselbitar till. Som jag kan få upp på skärmen där jag ser vilket klädnummer han har. Så klickar vi på nästa klädsel här så ändrar den sig. Vilket bakgrundsnummer vi är på och storleken på spriten. Det kan vara nyttigt ibland om man vill ha lite koll. Eller om man vill använda det i till exempel om man säger att när han har blivit 200% i storlek. Då ska det hända någonting. Om man kanske äter upp saker och att figuren växer. Eller vad som ska hända. Det var utseende klädslarna. Jag hoppas ni tyckte den var bra och så ses vi i en annan film. Hej!